Men gör det bara. Snälla. Men vad tyst då? Yes. Okay. Så välkommen. Hej allihopa, välkomna tillbaka till en helt ny live här på min kanal. Så rätt det blev ett dåligt intro, men let's go liksom. Tjo-tjo-berush. Liksom. Let's go liksom. Ska du hålla koll på chatten? Etta. Nej, det var inte etta. Det var Liverpool som var etta. Tjo Liverpool. Men för mig är jag för mig var jag först. För mig står var det för mig. det. Men om jag gör det. Det ville vara ett eller? Ja. Då får du veta det var snabb nästa gång. Men bra att du... Men jag hade inte min mobil. Det är precis bredvid mig, så det var jag behövde hämta den. Let's go, okej, vi väntar på det Liverpool nu. Nu kommer Let's det. go! Vänta, vad ska Liverpool nu? Kan man vara med? Vad sa du? Kan man vara med? Jag Liverpool, du kan vara med. I'm gonna take you. I'm gonna take the run. Nej, inte skrämma mig. I'm gonna take you. Så hallå? Hallå? Jag ville ju... Så du sist i min värld. Okej. Gör det fort. Ja. Har du joinat? Joinat. Tittar vi kakan. Nej, men inga mer ska göra eller? Eller vad tycker ni? Hörni boys, ni får fråga kakan om man får vara med på live. För att jag mutar den här, jag vet inte om man får vara med. Ni får fråga kakan då. Frågan. Boys, Freddan. Liverpool, ni får fråga vet du, TTV kakan ifall vet du, han får prata. Eller om man får höra hans röst på Han får det, eller Kakan, man får väl det eller? Får du vara med på livestreams? Ja, det får han precis. Ja, Okej då. han har en till min kanal. Men på Kakan, Ja. du får vet du kör. reda på mig om du ska vara med. Vi kör subgames. Så att du vet, okej. Ska jag säga vad jag heter? Ja. Jag kan Stort... följa dig. Vänta, okej då. Ska säga vad jag heter. Ja, vad heter du? Vänta, jag heter Gontik. Gontik. Jag ska bara följa dig. Och så får du skapa en kista och sånt, okej? Okej. Jag hittar inte dig. Men har du stavat rätt då? Nej, jag tror inte det. Kan du säga hur du stavar det? Fredrik. Okej, stort G. Stort G. Ja, sen allting efter litet O. O. N. N. T. T. I. K. K. Är det allt? Ja, och sen han har hans logga eller vad man säger, Elite Agents. What the fan? Det finns ju ingen som heter Gontik. Jo. Det är inte vad jag ser i alla fall. Det är något film med din med ditt YouTube. Men det är det på YouTube. Ja. Ja. Jaha, du körde på Twitch. Why you bullying me? YouTube. Ja, Gontik. Yes. Ja.
Jag har prenumererat. En råsnära. Är du glad? Är du glad? Vad? Är du glad att jag sabbat Okej. till dig? Nice. Vet du, jag ska bara göra en kista. Jo, alltså gör det snabbt. Klicka video. Kan man starta? Alla, jag ska göra en Inte kista. nu, inte nu. Han ska göra kista. Hello? Jag är färdig. Okej, nu startar vi. She say, do you love me? Vad gör han? Vänta, ja, man hör inte varandra. Man hör inte varandra, Fredda. Vi har bara 4 minuter på oss att spela. Ja, så kostar det oändligt. Vi är inne i min värld. Nej. Nu har du gjort det. Okej, nu hör vi varandra. Jag glömde bara de inställningarna. Hallå, ni går till på min kista. Hallå, detta är min kista. I know it's your chest. Bruh. I can be the girl. Fan. Jag ser pilar över alla. Vänta, vi får väl inte ha C4? Jo, det får man. Ja, men alltså de... Alltså kan ni... Alltså det är alla mot mig. Så du Fredrik. Alla går för mig. För helvete, det är oschysst. Alltså kan du sluta svära på min stream? Sorry. Det märks inte som att du har en egen Twitch-kanal eller? Jag har inte. Alltså jag livestreamar inte just nu. Oh my god, jag tar en mill. Okej, den där var en nice pistol. Oj. Tack för min brors. Fan! Vem är röda fotbollsskinnet? Det är kakan. Okej, det var det. Det är kakan. Aha. Jävlar. Hur fan var det där inne? Jag vet inte. Åh, fuck nu. Jag måste lägga. Kebab, eller vänta, kebab, är det du som streamar? Det visste inte jag. Kan vi inte ta bort C4? Visst. Jag behöver heals i alla fall. Då behöver jag heals istället för C4. Ja, men det, jag har det här. Om du... Inte att... jag har minis. Jag har minis här och big. Det har du inte Okej, det alls vill jag röda ha. fotbollskillen. Jag har minis på... Thank you. Men det röda fotbollsskinnet. Vad gjorde han? Han tog min. Det skiljer sig. Jag har som någon kill till där annan. Jag taggar han först alltså. Jag taggar 100. Borde jag också. Fy fan vad rädd jag blev Liverpool. Ja. Man.
Jag måste gå och käka. Jag kommer snart. Ja, men ända Hejdå. inte. Nej. What the fuck? Det taggar ju alltså. Jag vet inte vem som är vem av er. Vi är båda samma. Jag är nummer 14. Jag är nummer 14. Va? Ja, ni... Men... Han är också nummer 14 kebab. Nej, jag skojar bara. Jag är nummer 69. Ja, jag tänkte eller. Såg det förut av det. Det är bara Troja som har 69. Eller då så proffs. Och nummer 14. Eller 73 är mest tryhard. 73 Nej. är Troja av alla. Ja. 14 är mest tryhard. Hur fan kunde jag 73. tycka? 14 och 73 är mina favoritnummer. Och hur var det inte till? Jag bara taggar folk. Okej. Jag fattar inte att ni kan köra på PS4 så himla bra. Jag körde på PS4. Jaha, gör du inte det? Stoppar du? Nej, han är så jäkla cool. Get right. Okej, Liverpool ska du se det. Get wrecked! Ja, bara han harmar dig. Ska du också get wrecked? Det är 2 poäng, jag on the go. Det är inte 2 mot en. Get wrecked. Men det var Get 2 mot wrecked. 1! Jag hade 100 Nej, Liverpool jag tog taggade han så jävla mycket. Alltså kan du sluta där? Kebabkanalen är familjevänlig. Jag taggar han så jättemycket. Så jäkla mycket. Nej, jag vet inte vem jag ska skjuta på. Jag skjuter på alla. Men jag vet inte vem jag skjuter på. Vet ni varför? Det är bara samma plats. Man ser ju inte nummerna så jäkla lätt. Men vem bryr sig? Så- Okej, då står vi bra i jag. Ja, Den vet står bra du. i Liverpool, okej? Nöjd? Bra. Bra. Hej då! Overpower. Tack för killstream. Så det innan också. Det är så jävla kul att säga det innan där. Hej då! Hero. Hejdå. Okej. Hej då! Hej då! Jag ska stänga av Ja, nu. okej, efter dig. Oh, fuck no. Alltså kan du sluta? Nu har du Sverige Sorry. inte till dig.
nära. Alla överallt. Oh shit, oh shit. Jäklar. Alltså, va? Du sköt genom väggen. Nej, det stod givet mellan dig ju. Aimbot och hacker. Okej. Det är mig, Butter. Jag tror inte jag är aimbot. Alltså fan, det är Liverpool. Men det är lugnt för att du tog inte med HP, du tog bara ner livet. I'm sad to know you, I'm sad to know you. Tack för helping me to dricka cheese och sånt skit. Jaha, det var vad för. Ja. Vart är den där andra snubben? Han är nere och gömmer sig. Han har väldigt en tid på typ, ja. Pickaxe. Hur många kills har ni? 8. Easy. Hur många kills har du i Liverpool? Ja, det kommer ta mig. Eller... alltså, Alltså kan du sluta? Liverpool, säg hur många kills du har. 6. Okej, jag har 15. Jag är 9. Stopp. Döda inte mig, döda inte mig. Hallå Ludde? Hej, kan jag vara med på er sak? Ja, du får vänta, du får hålla dig. Vet du, den snubben som vet du, äger den här världen där borta och äter. Jaha. Får ni välja era vapen? Får ni välja era vapen? Ja. Nu ska de njuta där. Ludde, Ja. vem späckar du? Med TTV-kakan. Okej, vart är du TTV? TTV by the way. Han är här. Och vart är här? Det är... vilket aim! Jag är Liverpool. Tänk så har han ett aimbot då. Tänk så har du ett aimbot. Jag tror inte du har aimbot. Kom igen, KB-kulsen! Woo! Nu spricker jag på KB-kulsen.
Nej. Inte. Det kan du ha. Kom igen KB-kulsen. Skickar du mig? Nej. Tyvärr, jag kan inte kontrollera. Nu späckar du. Spectator dig? Nej. Men späckar du? Det heter Spectator. TTV-kakan. Och där dog du TTV Karlsson. TTV Karlsson, han dog. Eller kebabkulsen. KBB Karlsson. KBB. Men jag får späcka mig nu, okej? Jäklar. Ja, KB Kulsen. Nej, det är Liverpool. Nu. Jag kan inte spita dig. Kulsen. Men alltså, när han kom in, han som äger banan, se till han och starta om gamet. För jag vill gärna vara med. Alltså, Har man bara de vapnena. Wow, det där så coolt ut. Har Liverpool vunnit en som squad? vart är han? Vart är Liverpool? Han är vid ett berg. Nej, Han är låg. Han fick in vatten nu, tror han. Hur fan missar jag det? Hur fan missar jag det? Nu drack han öl. Nej. Är det precis som jag spelar på den här varje dag? Vilket berg är han vid? Ett berg. Jaha, det berget. Okej. Vem späckar du nu? TTV. Enda gamet är kakan. Enda gamet. Jag vill vara med. Snälla. Nej, jag ska. Vill jag så tackar godisen nu. Åh! Och det är så nära måste. Jag har redan tagit upp det. Jag har fått 2 stycken. 3 mellan nu. Ja. Nej men hallå på dig Ställisen. Ja, jag är inne. Starta gamet. Nej, starta inte gamet. Jag måste välja en kista. Ja. Okej, då tar jag... Vad får man inte ha för vapen? Får man ha boombow? Nej. Nej. Och får man ha... Ja, det får man nog. Men får man ha shotgun? Ja, det får man. Nej. Jag vet... Jag ska. Oh, visst, Nej, varför tar jag det så? Add to chest. Add to chest. RPG får man inte ha. Får man ha ni vet den nya pistolen. Får man ha den? Flintlock. Inferno. Ja, det får man. Okej, add to chest. Får man ha sniper? Ja, det får man. Och vänta, nu ska jag bara se. Ingen jävla dramiga. De två ska vara här inne. Och jag tänker ta en liten... Får man ha... Alltså det är ju slurp? någons mix som är helt... Får man ha slurp juice? Får man det? Ja. Okej, bra. Då ska jag bara create chest. Bra. Och så... Vem som mycket det? Jag vet inte vem som... Kan ni starta gamet snälla, please? Vänta. Please, starta gamet snälla. Ja, nu kan vi. Precis när jag sa. Okej, där är min.
When you try your best but you don't succeed. Och jag går till... Hörni, ni får inte döda nu. Jag ser till om man får döda. Jag ska gå Okej, inte... men får man börja bygga lite? Man får börja bygga lite, men inte döda. Vi börjar om 3, 2, Men det är här inte. Hallå, jag får dem nu. Men hallå, det är någon som... Hallå, man. Jag vet inte ens fick börja. When you try your best but you don't succeed. Är det Ja. fel? Oh shit. Kan ni köra skåd eller något senare? Ja, det kan vi. Try your best but don't succeed. When you try your best but you don't succeed. Rollskott. Ingen Snälla. grappler. Why am I a full camper? When you try your best but you don't succeed. Klippa. Man får inte ha traps. Inga traps. Sorry. What the? Sorry, Och Ludde. då jag ska droppa dem. Jag ska droppa dem. Ni får inte döda men jag ska droppa dem. Nej, jag hade inte vägg! Kanske 3 meter AF. Okej, ni kan döda mig nu. Får man ha grapplers? 48 Jag headshot. får inte. Tagga till igen. Men... Det är bara... Nej, jag ser inte. Trädet var i vägen. Vill jag ser en pil över dig? Ingen grappler har vi sökt. Milla, ta bort din grappler, det är för fel. Den är Bra. för Han är jättelåg. Heavy sniper. Men vad fan vad han är bra med sniper. Det är jag som är skitbra med sniper. Jag vet. Okej. I try my best but don't succeed. Nej, Jag kokar mig så men jag kan inte don't succeed. Jag måste bygga in mig nästan vad det är. When you try your best but you don't succeed. Det där var fett nära. Jag sa sorry. Are you sure about that? Milla, om jag inte hade haft den här pilen över alla, då hade jag inte sett det vart det var. When you try your best but you don't succeed. When you try your best but you don't succeed. Oh my god! Get rätt. Jag är skitlåg. Va? Milla. Åh nej. Nej. I believe I can fly. I believe jag ska döda dig nu. Åh shit, vem fan är det som har dödat? Jag ska döda dig. Alltså kan den som håller på med sin mick nu Var det nära? adda mig hinder. Vänta då. Kan du inte vara på skrik? Du måste suga först. Så vi kan äta godis? Jo.
Jag är superlåg. Shit, Men vad det är döda skräck. subben nu. Ni får inte döda Nej, mig. can you try your best but you don't succeed. Ni får inte döda mig! Alltså vad fan är det som håller på? Oh my god. Men jag visste inte. Det har jag gjort. Nice. Och en där uppe tagit Ni får 157. inte döda mig alltså. Okej, du tar näbbe. Where the hell is that man? Alltså vem är det som dödade mig nu då? Jag var jättenära att döda någon. Han Vem gjorde var det istället som en dödade brand. mig? Det är jag som gör flippen. Vänta, vem var det som försökte döda mig? Var det du där uppe på berget? Nej. Inte jag. Vem fan är detta? I don't know, man. Är det kebab? Best but don't succeed. Va? Alltså vi pushar igen alltså. Alla för vi joinar bara joina nu alltså. Alla som vi joinar. Alla joinar nu. Och joina om ni ska vara med. Hallå? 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 Tja! Hallå? Hallå? Hör du mig? Jag kommer vara tvungen att muta dig om du inte slutar hålla på med det. Kan du höra mig? Jag är tvungen att stänga. Alltså. Frisk cookie. Ja, Ja, bra, jag hör. Ja, nu hör jag dig. Ian. Try this. Tja, din kära är raderad, vet ej, men vet inte vem. Jag har inte gjort. Okej. Okej, konstigt. Det är bara att göra en ny igen. Det är väl bara att göra en ny. Det kan, alltså fy fan, tack så mycket. Fruit cookie. ja, Vi drar väl till Paradise, okej? okej. Okej, går det.
Hur kom det sig att du hittade mig? Sökte på Subgames på YouTube. Live. Kom upp typ det högst upp så att... Jag har en fett toxic vän. Eller han har aldrig varit toxic, men han blev fett toxic. Alltså han avprenumererade sig på mig bara för att hans kompis, som alltså bokstavligen är världens bästa vän, en snubbe kom och så vet du, jag hade Hugo, eller den snubben, 2 tummar upp, 2 tummar. What? 3 tummar ner, what? Vilka är det som har tummat ner? Vilka? Knockar han. Det var folk vidare. Vet inte. 3 tummar ner alltså. Vilka är det som är så? Ska jag komma? Okej, det är lugnt. Titta på honom. Kan han vara ensam också? Jag dricker chug, okej? Ja, lugnt. 6 inne, nice. Vilka är det som har tummat ner på stream? Alltså 4 tummar ner. Vilka är det? Alltså, de som har tummat ner, du får skriva faktiskt i chatten. Varför gör ni ens det? Om ni inte tycker om det ni ser, behöver ni inte dislika det ens. Då kan ni bara liva och streamen och aldrig mer komma tillbaka. Jag får mer hat än, vet du, snälla kommentarer. Jag vet varför. Okej, säg varför. Jag måste, du vet vad jag på min stream där, vet du, det är 2 svarta saker på sidan. Okej. Du vet de 2? Jag tror det, ja. Jag vet det, jag måste ha dem där för att, vet du, annars laggar det. Kommer att lagga sönder. Men alltså, vet du varför de lägger en tumme ner alltså? Jag har ingen aning. Ja, vi ska Men okej, just det, jag hade pratat om en kompis. Vet du det, han vet du det, blev fett toxic när hans kompis kom alltså. Alltså han bara hållde med den andra skitmycket. Han ligger i vändningar så att du kan välja saker från. För de är avundsjuka för du får mer subs och fler visningar. Och det kanske det är. Jag får ju typ sådär 70 visningar på en timme. Och när jag vet lagt upp... Det är bra. Ja. Jag tror att de är avundsjuka. Det är det, eller hur? Jag tror fan det. Det kan vara så. Det kan vara så. Jag har hört lite annars om du vill ha. Jag tycker inte ta den, men... Det ligger gitarr. Så mycket jag vill ta den. Men jag kan inte hålla den. Om ingen använder den så kan jag ta den annars. Fy fan, det ligger en till slurp här. En slurp där och en slurp här. Det finns ingen rift där. Jag har en go-to-rift. Ska vi ta den och ta båda slurpsen eller? Okej, jag tar de 2 eller vet inte. Om du tar båda slurpsen då kan jag... Aha, jag har minis på mig så att det är chill. Ja, det är lugnt. Bra, nice. Chesta nice. Nähä. Det är...
Nej, det är för att det är fett cool. Vem är det? Alexander. Alexander, lämna gärna en like och prenumerera gärna om det är ny. Eller vet du, jag känner nog igen dig för 10 år. Vänta lite. Det är du. Du som skickar hat till alla. Jag vet! 4 tummar ner. Alla kommer in och tummar ner. 6 som kollar och det är 4 som har tummat ner. 5. Alltså vilka är det? Vilka är det? Vänta, är det inte du som gick in på Alex eller på Tios Extreme och vet du, bara skrev hatkommentarer på han? Var det inte du eller så gjorde det? Kan du veta hålla en drift eller? Du måste droppa antingen 2 slurps eller en chagag. Jag? Nej, inte du Alexander. Det är Alex menar jag. Nej, alltså den Alex Punch eller vad nu heter. Men okej, kom då tar vi en risken. Nej, okej. Vad är det för kabel? Vet inte. Kom, vi drar ner till Salty. Där borde det vara folk. Nej, det är folk, det är folk. Där. Jäklar, 5 dislikes. OMG. Det är sant, 5 dislikes. 5 tummar ner. DLB kommer sen, okej. Jag är träffad. Kommer till dig. Den här snubben knockad. Nice. Akta trappar eller in. Jag såg. Han var här. Helt otroligt. Jag vet alltså. Alla kommer in och... Alltså, Han är död. fan, vilken kunglig person du vet. Har du lämnat ett tumme upp i alla fall? Jag? Nej, jag har inte gjort den. Jag ska göra det snart. Alltså, Jag kan göra det nu annars. Jag lovar, har inte tumman. Alltså jag vet att mina mods, jag kan lita på mina mods. Men alla bara kommer in, alltså jag har fått så mycket hat på senaste. Nu tar jag upp. Nice. Men kolla hur många dislikes jag har. Det är helt sjukt, vad händer? Kom igen, kan vi inte få lite hype i chatten? Fy! Nej, jag tar upp det annars. Har du inte det, Shaggy? Ja, jag chagag. Ett tar den. Jag tar min set. Det är fjol. Okej. Nej, han är mamma kommer här. Hype, okej, Elvin är så nice. Okej, vi kan ta den här sen. Okej. Vi bollar upp ovanför. Okej. Bakom. Jag vet inte någonstans. Sedan han är så 2 sista videor ska jag göra, sen slutar jag. Nej, du får inte sluta med YouTube. Nej, du får inte sluta med YouTube, Alex. Om du slutar med YouTube är det över. Nej, alltså du ska inte bry dig om dem. Du ska inte bry dig om dem alltså. För att vi behöver det på YouTube här. Det kommer börja med att ha kommentarer. Sen kommer allt bli bra. Visst är det så, eller hur? Typ cookie, visst är det så? Ja, det är svär.
vet ninja de får skitbetalt, de bryr sig inte. Alltså säg så här. Eller vet du, ge mig en till shoutout så ska jag, vet du, de som skriver hat på den videon. Alltså då ska jag säga till dem. Okej, vi gör så här. Alltså jag säger till dem om de skriver hat på din kanal. Ge mig bara, jag lägger upp. Okej, jag är borta. Kommer. Jag ska se Hur på många dem. kills har du? 2. Du har 72. Okej. En taggad 60. Har du en slakter som är ja, det har du. Jag har gjort. Nej, alltså om det blir mer hatkommentarer då vet du det. Jag ser till att det inte blir det, okej? Då får de lyckas med mig. För så inte. Nice. Nej, det står här. Jag är här. Okej, härifrån. Åh, de båda vid mig. Åh, shit, han vet inte. Bombar sig själv och mig. Den är bra. Ja, bra. Jag vet inte. Okej, han är... jag har ingen chans. Okej, ja. Alltså Alexander, snälla, alltså jag ber, snälla lägg tumme upp. Och vet du det, och så vet du det, lägger du gärna prenumerant. Alltså det skulle hjälpa mig. Du vet QS har hat. QS, alltså fy fan. Jag vet att han aldrig är bra person. Alltså jag hatar också Theos ex. Alltså Alexander, om vi skulle kunna bli överens. Att du vet det, tummar upp också. Men alltså kan säga en sak. Alla haters vill. Mitt oko. Okej, bra. Men alltså Alexander, snälla alltså jag ber, kan du bara lägga en tumme upp och prenumerera? Jag vet att du inte har gjort det än alltså. Okej då Alexander. Men alltså det skulle uppskattas. Jag vet att du inte har lagt en tumme, att du har lagt en tumme ner. Men alltså om du bara kunde lägga en tumme upp och prenumerera skulle det vara skitschysst alltså. Det skulle vara schysst i hela världen blir det schysstare än vad alla kan. Okej, du kan ringa polisen om något skulle äckligt. Alla likar streamen, nice alltså, fy fan det var nice. Jag vet, alltså du kan fortsätta skriva hat till, vet du det. Åh tack alltså fy fan, nice. Kan du likea streamen också? Så får du, nice, kung är du. Alltså kung är du Alexander. Alla som är inne i streamen, alltså all kärlek till er. Alexander, är vi överens? Du kan fortsätta hata på Theos ex för att jag vill också göra det. För att han är så äcklig. Okej då, Alex Olsson. Men Alexander, kan du det? Du får gärna veta vad som har. Det skulle vara ett dröm att alla har. Vad heter han? Vad heter han? What do you mean? Theo bara, jag tror det. Jag kommer veta att jag ska skriva. Okej, nej han heter, jag kan skriva chatten vad han heter.
Så. BT! Hello. Jag kommer, jag ska bara göra en sak, hejdå. Du kan länka mig. Nej, jag vill inte länka hans kanal. Då får han bara gå in och klippa på att det är shoutout. Vad fan var det där? Vad var det där? Klippa det där. Vad var det som hände där? Okej. Klippa det som hände nyss också. Det kommer upp nu. Jag kommer komma, alltså, jag kommer sitta och chatta med er. Alexander Push eller vad det heter, är det kvar? Oj, vet du, 68 prenumeranter. Oh my god, det är helt sjukt. Ey, 3 tummar ner också och 16. Det här är helt schysst alltså. Ey, hur kommer det sig? Vänta, just det, jag tror det fan. Alexander har extra. Alltså ser du det här Alexander? Mina subs får gå upp. Nej, nu var det någon som avsubbar. Vem var det som avsubbar? Den som avsubbar nu alltså. Nej, vem var det som avsubbar till skojar? Ej, 2 bara dislikes, du skojar. 5, 4. Ja, du har bara fixat 2, vet du det. Men okej, nice. Men du, Alexander, vet du det, alltså du vet du det. Det står bara att jag har bara 67, vet du det, prenumeranter och jag fick bara en, vet du det, tumme upp från dig, stod det. Och så var det någon som avsubbade nyss. Var det du, Alexander? Nice, brus. På Rick. Ja, alltså precis, vet du, när du la alla dina subs, var det någon som, vet du det. Jag har bara subbat till dig. Okej då. Har du råkat... Alltså kung är du. Det var du som hade lagt så många tummen ner. Okej då, brus. Okej, kung är du. Vill du köra Fortnite eller? Alexander. Hörni killar, alltså ni får skriva lite med varandra. Jag kommer snart. Jag ska bara göra en sak. Det tar kanske 5 minuter. Nej, inte jag. Okej då. Men okej, ni får skriva, chatta lite med varandra. Jag kommer om till 2-3 minuter. Okej, kommer.
Hallå? Hej streamern. Jag såg vad ni har skrivit. Vem var det som tog bort sin tumme upp? Tjena Alexander! Var det du som tog bort din tumme upp? Vänta! Okej, om du svär så. Incredible job. I congratulation. I can feel elation. Party. Jag är över den där fighten vi hade, eller vad det var. Okej. Varför blir den alltid så här då?